Yo, what's up, fellas? What's up? Det är jag har lite dailies idag. Det brukar inte gå så jävla bra framme på dailies. Nej men, vi får se. Daily challenge. Crystal cage. Lika bra att köpa en gång då. Crystal cage. Daily challenge. 1, 2, 3, 10. Come on. Nu jäklar. Oh, wow, yippie. Åh, så missa. Vilken jävla lyckare. Och den här jävla måste jag ha det. Nej, för fan. Yes. Var lite bättre, kom igen. Dö nu. Play dead. Yes, kom igen. Wow. Asså, alltså, du fucking driver med mig. Okej. Okay. Får titta på lite reklam. Det får ni stå ut med. Come on. Wow, yippie, vilken reklam. Hihihihi. Så bra den är. Okej, kom igen nu. Så jävla, den är livsfarlig. Och yes, lite vapenuppgradering. Level 4 och 5. Och jag är död. Alltså du fucking driver med mig. Okej. Defeated. Det var det. Level Crystal Cave. Fick hela 120 guld. Och ja, så kan det vara. Tack för denna gången. See you later, Pipellos. Bye bye.